Ja, välkommen till uppdrag 9, näst sista uppdraget i kampanjen. Det är lite mop-up action att göra. Så vi har stora drag, så har vi då marktrupperna från landstigningen i Hurghada rycker fram genom öknen mot Asyuf. Men för att skynda på lite så har man beslutat att göra en luftlandsättning. Så vi har alltså två styrkor som färdas med helikopter genom öknen. Det är marinkåren och det är den andra marinkåren, Royal Navy. Deras uppdrag är att, vi kan ju hoppa fram hit, att landa på de två flygplatserna. Den södra flygplatsen som är den stora flygplatsen samt helikopterbasen som ligger precis väster om stan. Och vår Harriers uppdrag är att bomba mål som är farliga för helikopterna, typ luftvärn och liknande. Till vår hjälp så har vi varsin UAV som pekar ut målen åt oss. Så de har liksom koll på var målen finns. Så det enda vi behöver göra det är att komma in och släppa GBU-12. Kruxet är att det är rätt många mål och vi har fyra GBU-12 med oss var. Så att varje bomb bör liksom träffa. Nu vet jag inte hur många vi blir i en grupp, men är vi bara tre i en grupp till exempel så har vi precis så många bomber som krävs för att slå ut alla målen. Så att vi får se till att inte slösa med bomberna utan fokusera och göra rätt sak. Förslagsvis så kommer man in här vid IP som är brytpunkt 1. Slår över till respektive kanal. 131 för Guam om jag minns rätt och 132 för Saipan. Går in, försöker hitta målet. Att man går in då kanske så att man ligger på linje så att med några minuters avstånd kanske så man jobbar effektivt och får upp målet, släpper sin bomb. Det norra målet svänger norrut och går runt. Det södra målet svänger söderut och går runt så att vi inte slåss om samma luftrum. Och sen har vi även Quid och Joker som ligger här över stan. Deras uppdrag är att slå ut skuddrobotar som vi har koll på, 8 stycken. 2 vet vi exakt vad de är. Robot 3, 4, 5, 6, 7, 8 vet vi ungefär var de är, men där får ni använda er målkapsel och hitta målet. Ni har däremot, beroende på hur många ni blir, men ni har 4 bomber per person. Sen i 4 så har ni dubbelt så många bomber mot vad ni egentligen behöver. Och är ni dessutom 2 flighter så har ni väldigt mycket bomber. Och hur ni väljer att göra, om ni vill dela upp er på grupper om 2 eller 3 flygplan och börja liksom ta varsin skudd eller om ni tar dem med henne i taget eller så, det får ni bestämma själva i flight lead så att säga, hur ni delar upp det där. Men när ni är klara så finns det kanske då en risk att någon av Harrier-grupperna har gjort bort sig och inte kan bekämpa alla målen. Då kanske ni kan hjälpa till. Grejen är att de här 2 grupperna med helikoptrar, de kommer att gå och lägga sig här i söder om varje mål i en väntläge. Så de kommer vänta tills alla målen är bekämpade i LCs, Saipan och Guam. Men de kommer inte vänta längre än till 16.30 lokaltid. Så uppdraget börjar klockan 15.30. Så 16.30, nu ska jag se så jag kommer ihåg rätt här förresten. 05.30, ja, så 6.30. 6.30 kommer de att gå in mot mål, för då kommer de ha
så lågt med soppa att de måste välja att avbryta eller fortsätta. Så 6.30 kommer de gå in mot sina respektive landing sites, och är då inte målen bekämpade så är det risk för att de tar stora förluster. Och är vi klar innan 6.30 så kommer de att gå in i 40. Startordning är 1, 2, 3, 4. Caution, caution. Jag saktar in lite och fortsätter mot huset. Jag siktar på att ligga ungefär 20 000 inledningsvis, så får vi se vart vi hamnar därefter. Från Mother, detta är Dogflight Airborne och på väg till Skåne. Kursfart är 278, vi är 25 nautiska från tidpunkten. Vi rekommenderar att ni går 50. Från 3. 4. Vet trean om att du skickar ut en flare varje gång du sänder på radion? Nej. Tetra Mother. Åtgärda. Lyssna. Du åkte förbi dem nu här. Nu ska vi se här. Du får backtracka 094. 5,4 km. Spana efter lastbil med avfyllningsramp. Jag är dubbelbindat där på min första tak, men det får vara så. Okej, Dogflight, Lyssning. Ni fortsätter till tidpunkt 1 och håller där tills jag har genomfört anfall. Jag går in mot brytpunkt 2 och genomför det första anfallet från den här punkten. Shooter bryter vänster om 3, 2, 1, nu. Ghostemother. 2. 3. Mother. Kurskorrigering för dig. 3, 4, 6, 21 km. 3, 4, 6, 21 km. Tätt nytt mål. 3, 2, 5, 59 km. 3, 2, 5, 59. Mother, detta är Dogflight. Vi påbörjar anfall just nu. Vi kommer gå in en och en, så jag håller gruppen vid brytpunkt 1 och så går vi in i nummerordning. Vi rapporterar när anfallet är slut. Tack. Shooter har målet. 1-2-0 till fällning. Med tydlig idé så kan jag gå in för målet då. Vänta tills jag har fällt min bomb. När jag säger att jag har fällt bomb så kan du börja gå in. Kvitt jag. Men var också medveten om att det kommer
att laserpunkten kommer bytas. Så börja ett sök för att jag fick kvittera att målet är förstört. Kvittera. Ja, lyssna. Fyra drönare har blivit förstörda. Ja, perfekt. Jag har inte sett någon fler lastbilsgrupp som har dykt upp på min intel. Så jag vet inte riktigt. Jag tror ni har gjort ert uppdrag klart. Ja, det uppfattas. Vi har lite bränsle på, så vi ligger på ett litet avtryck ifall det skulle behöva så. Ja. Ni var väldigt effektiva, så de hann inte avfyra några drönare. Då var det mindre jobb för er. 2-5 sekunder till målet. Master arm på. Juices är korrekt satta. Air to ground mode. Någon låser på mig. Stiger. Shooter, bomb iväg, går mot sidpunktet. Biscuit, du kan gå in. Kvitt, ja. Mål förstört. Biscuit, du kan börja söka efter nästa upplysta mål. Kvitt, ja. Shooter har målet 8-0 till fällning. Gör det klart här varvet jag på nu och sen kommer det av. Gör så. Jag ökar farten lite och försöker få det hela hål lite fortare. Mother på hans skitbike, samtliga skotbekämpare. Ja, vad bra. Jag vet inte vad vi väntar i början 1, men vi har 5 minuter dit. Enligt min hastighet i datorn i Tarnup. Vi tar brytpunkt 1 för att det är en lätt position att hitta igen. Och den är utom faran, så det är därför vi väljer brytpunkt 1. Tanken är att vi ska ha plan roterande. In, ut hela tiden, så att det ska aldrig vara mer än kanske två plan som väntar vid brytpunkten. De andra två ska antingen genomföra anfall eller vara på väg därifrån. Ja, det är lugnt, men jag menar så... 10 sekunder. Just nu, en släpp och sen går nästa hjul. 10 sekunder! Ja, man tittar på tiden innan helikopterna flyger in. Bomb iväg! Vad låg det på för höjd när du föll 23? 19 000. Har 50 sekunder till bombfällning. Jag går in maxfart och är redo att fälla när som helst. Hörbarhet nolla. Jag fäller facklor. Shooter, 1-5 sekunder.
5 sekunder. Bomb iväg. Biscuit, du är klar för anfall. Vänta tills lastpunkten har bytts bara. Ja, jag har 22 miles till målet. Mycket bra. En jävel förstörd. Nästa mål är ditt. Gött, gött. Altitude. Water. Altitude. Water. Altitude. Water. Altitude. Water. Altitude. Water. Altitude. Water. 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 Kör ner på däck. Jag försöker ta mig undan. Här har vi traffic, däcket är klart.